Vilken låt lyssnar du på? Nu? Ja. Usher, You Got It Bad. Baby, you got it bad. You got it bad. Fu Manchu, You Lie. Fanny van Dan, guten Abend. Guten Abend, meine Damen, guten Abend, meine Herren. Sie lieben das Leben. The Christians. Ich kann sehen, wer kann man für Lot. Vilken låt du snackar om? Blood on the streets. Yeah, blood flowing down. Hej. Vilken låt du snackar om? Ska vi kolla? Three Little Birds. Med Bob Marley. Okay. Don't worry about a thing. Alla älskar dig med Dia Salma. Vilken låt lyssnar du på? Katy Perry med Last Friday. Last Friday night, yeah, we danced on tabletops, then we took too many shots, think we kissed but I forgot. Last Friday night. Vilken låt lyssnar du på? Just nu ser du Britney. Vilken låt då? Jag kommer inte på vad den heter faktiskt. Kan du kolla? Men det är radio. Men det är väl hennes nya fan. Kolla. Music extra in Chapel Hill. Shut the hell up! Och tog en utgångspunkt i 1600-talets 30-åriga krig. Det var kanske inte så positivt. Det var inte så positivt, men vi måste alltså kunna se historien och se för att se utvecklingen. Ljus. Unintended. Det första. To live my life extended. Church Heathen of Shaggy.
Dandy in the Underworld med T-Rex. He's a dandy in the underworld. Dandy in the underworld. When will you come up? Jag måste kolla. X-Training av Henry Jackman till en soundtrack av X-Men First Class. Klara? Säg då. Jag vet inte, Dance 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 någon. Inte den blekaste. Det är ett mitt album. Dance, dance, dance. Words can never make up for what you do. Jag lyssnar på, vad heter den då? Den heter, Kenny Rogers, White Chop. Vad heter den? Jag tror den heter det. Var det då den var? Lyssnar du på för låt? Nej. Vilken låt lyssnar du på? Coconut Tree. Med? Med Mohumbi och Nicole och någonting. Under the coconut tree mistake. Hej. Vilken låt lyssnar du på? Chris Mina, Taking Pictures. Time to get vocal. Love it when you close it like that. Let me get my camera, baby, I'll be right back. Taking pictures. Jag lyssnar på ska kolla. Give me everything. Mm. Give somebody sexy, tell them hey. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Okay. Vilken låt lyssnar du på? Smile med Avril Lavigne. You know that I'm a crazy fan. Vilken låt lyssnar du på? Ingen alls faktiskt, tyvärr. Ingen alls? Nej. Okej.